The Kings of Speedway står det på din tröja, Stefan Andersson, lagledare för Piraterna. Stämmer det i år också? Den är minst två i alla fall den här säsongen. Vi är minst tvåa, men vi är absolut inte nöjda med det, utan vi kommer försöka gå hela vägen. Men skittufft givetvis, riktigt tufft kommer det bli. Vetlanda, alla såg vad de gjorde där igår kväll. Vi är positiva och det är skönt att det är kanske en veckas uppehåll här. Vi får liksom se vilka före vi kommer att hela och inte hela. Men det kommer ju krävas något fruktansvärt mycket för att slå Vetlanda, så är det. Om vi tar den här matchen först nu, jag får gratulera till finalplatsen. Hur nära var det att ni ställde in? Nej, inte. Så länge det slutade regna så var jag aldrig nervös. Vad tur det slutade regna. Det fortsatte, hade vi varit tvungna att ställa in. All credit till barnpersonal och alla funktionärer allihopa. Och fantastiskt att publiken stannade kvar. Jätteskönt. Barnpersonalen är ju grym. Det här varma materialet som vi fick fram, 200 graders systemgör, det gjorde att barnen torkade upp, så att det var, annars hade det inte funkat. Ja, men det var jämnt i 8 hit och sen avgjorde ni strax före paus och efter paus. Det var nervöst att ta det. Jag trodde vi kunde försöka ha några poäng här och vara lite mer, men det är så skönt att det släppte där ett tag. Det är sen gott att gå in. Jag var nervös för den i början där. Han är ju sån förare som kan köra bort 3-4 luftsektioner liksom när han far iväg. Men sen fick han tet och bara vilken grym insats. Men än en gång laginsats. Alla de här poängen alla killarna tar, det så jäkla viktigt. Ja, Linus Sundström skadad. Då var det ju, höjdes ju frågetecken när ni inte kunde köra riders med alla och sådär heller. Jag var nervös på grund av det. Jag vet, Linus har kanske varit den stabilaste föraren på slutet. Han har ju tagit mest poäng och varit grym. Och han är en sån kille som går in och visar vägen. Han är tuff, stenhård. Men lite grejer där Holy gjorde idag. Han går ut och liksom vill så fruktansvärt mycket från start. Det var skönt att han kom igång så här duktig. Han sa att det var nyckeln, tycker jag. Vad har ni för chans mot Vetlanda nu då? Vi har jättestora chanser. Men då gäller det att vi får... Jag tror att vi kan... Vi behöver inte vinna här hemma. Jag tror fortfarande vi har chansen. För vi har slagit Vetlanda borta. Men då krävs det att vi hittar det. Vi såg ju Indianerna igår här. Det ser ut som att Indianerna inte vill eller kan. Det är att Vetlanda hittar med en gång från start. De är skitduktiga på det. Och då blir det för det här John där nere. Och då ser det enkelt ut. Men så kan vi hitta det. Och vi måste hitta det. Då det är klart att ni börjar hemma. Ja, jag tror Bosse var då börjar här 2 oktober. Tisdag 2 oktober. Och sen kör vi borta 3 dagen efter onsdag. Ser vi fram emot en riktig fest. Lycka till då. Jajamän. Ja, tack så mycket. Tack.